Nu ska jag visa ett räkneexempel där jag ska använda spridningsmått och logagram. Då ska jag använda de här resultaten från ett matematikprov när jag räknar på detta. Det är 13 elever som har gjort ett matematikprov och fått de här resultaten. Det första jag ska räkna ut är medianen. Medianen är det mittersta talet utav alla när jag har ställt dem i storleksordning. Och då hamnar vi här på 15 i det här fallet. Så medianen är 15. Variationsbredden, det är skillnaden mellan det högsta och det minsta resultatet. Så 20 minus 11 är 9 då i det här fallet. Nedre kvartilen, då tar man de talen som ligger under medianen och så beräknar man medianen för de talen. Och i det här fallet så finns det ju inget mittersta tal här, utan då tar man det som ligger mitt emellan de två som ligger närmast. Det vill säga 12 i det här fallet. Så 12 har vi. Övre kvartil, samma som nedre kvartil, fast då använder vi de här talen som ligger över medianen. Medianen hamnar ju här. Så tar vi talet mitt emellan där. 19,5 blir det. Kvartilavståndet. Det är skillnaden mellan övre och nedre kvartil. 19,5 minus 12. 7,5 blir det. Nu ska vi använda de här datorna som vi har fått och rita ett lådagram. Då börjar vi med att rita in lite olika punkter i lådagrammet. Jag börjar med medianen. Sedan ritar jag in nedre kvartilen som på 12. Då är vi där. Och övre kvartilen 19,5. Sen så ska jag även rita in det lägsta resultatet, 11. Och det högsta, 20. Och nu ska jag rita själva lådagrammet. Och det gör jag genom att göra en låda här mellan de här mitten. Och de yttersta ritar jag som streck som sticker ut. Så, nu blir den lite lång där. Lådagrammet är färdigt. Det man vet om de här data som visar är att i den här delen där har vi 25% av alla resultat. I den här delen har vi också 25%. Samma sak här och här. Så då kan man se hur resultaten har fördelats.